I regeringen finns Tage Erlander, ung, oerfaren minister i den socialdemokratiska regeringen. Han är också självkritisk och ifrågasätter ständigt sin plats. Varför? Jag har ingen vilja till makt. Hur jag än rannsakar mig så hittar jag ingenting. Jag är fåfäng, jag vill lyckas, ja väl. Men ingen vilja till makt. Men trots sina tvivel på vilja till makt börjar Tage Erlander att föra dagliga anteckningar om politik och privatliv. Det är som om han ändå anar att snart börjar en resa till inflytande och maktutövning och att han behöver en egen, hemlig dagbok över sina beslut och tankar, avsedd bara för honom själv. Porträttfilmen och alla möten runt om i landet gör Tage mer populär i partiet. Men nu kräver Kvinnoförbundet en plats i regeringen. Och den nya statsministern vågar att för första gången satsa på en kvinnlig minister. Nationalekonomen Karin Kock blir konsultativt statsråd. En historisk dag, skriver Svensk Damtidning med bild på Tage tillsammans med Karin Kock. Men i dagboken avslöjar Tage en annan åsikt. Karin Kock tillhör ju inte de stora handlarna, men behöver en konsult göra det? Jag tror att det här blir ur alla synpunkter lugnast. Kvinnorna belåtna. Den 3 april 1952 landar han i New York och blir imponerad av allt han ser. Resan avslutas i Washington med ett historiskt möte i ovala rummet mellan den självsäkre presidenten Truman och den självkritiske statsministern Erlander.